Flytten av ångfärjan närmar sig och det är noggranna förberedelser som just nu pågår för en säker transport. Tommy Nylund är ägare för företaget Nylunds specialentreprenad som ansvarar för flytten. Vad ser du som är utmaningen med den här flytten av ångfärjan? Det är volymen på byggnaden, eller kan säga hur, bred och, hur bred och lång den är och hur, många, hur mycket balk som går åt för att lyfta en sån här byggnad. Vikten är inte så stort problem just på denna. Det är inte första gången Tommy leder en flytt av ett hus i denna storlek. Totalt har hans företag gjort 100 transporter varav ett 20-tal har varit just större fastigheter. Alla hus går ju att flytta, allt går att flytta om man vill. Det finns ju egentligen inget som inte går att flytta. Utan vill man bara ha det flyttat så går det. Kan man säga någonting om flytten i sig? Vilken risk är det för huset ur din aspekt? Det är inga direkta risker, så, men det, det blir alltid rörelser. Ska du lyfta en kåk så rör sig alltid... Du lyfter ju ändå upp huset på 1,30 och det rör sig lite. Men gamla trähus så tål ju mycket mer än stenhus, så att det är absolut ingen fara med detta huset. Hur kommer ni under huset egentligen? Ja, detta, som, detta jobbet behöver vi inte komma under utan detta är ett speciellt jobb. Då, nu kommer vi ha balkarna inne i huset som ni ser runt omkring oss här och lyfta inne, liksom på väggarna. Normalt sett så lyfter man under huset och då gräver man eller hittar man en källare eller tar sig under. Då. Men detta är, behöver man inte gå under som tur är. Då förutsätter det att det finns ett nytt golv när ni har flyttat det? Precis och de har gjort det igår kväll så att eh, det ser bra ut och det, det ska nog passa där hoppas vi. Att flytten görs med precision märks av alla de siffror som Tommy har med sig i sin beräkning. 400 ton uppskattas att huset väger. Därtill kommer balkar som för sig väger 100 ton. Sex bärbalkar och tre lyftbalkar har placerats i Ångfärjestationen. Tolv olika lyftpunkter finns inför själva lyftet. En meter och 30 centimeter över marken kommer fastigheten att lyftas upp innan flytten går. 20 minuter beräknas själva transportsträckan ta från nuvarande plats till det att den är framme vid nya kajen på andra sidan. Vad är det som du anser är det mest spännande momentet i det här? Ja, det är ju lyftet. Det är alltid själva lyftet. Vi får se så allting följer med upp så att vi har fått ett bra tag i huset. Så att det inte hänger efter någonstans. Har du gjort någon sån här flytt tidigare? Inte just på det här sättet. Den här, tekniken, eller den här tekniken har använts på mindre hus men inte i den här volymen. Om man säger så. Vi har ju över 100 ton balk liggande där inne som ska fånga pussets alla väggar och alla bärande delar. Vad hoppas du att, vad ska man säga, att ni ska lyckas med som är lite unikt just i den här flytten kanske? Det är volymen, att kunna få med det. Ett jämnt lyft hela vägen upp. På den här, det är ändå 34 meter brett. Så att, och att allting funkar som det är tänkt. All förberedelse för flytt är nu i sitt slutskede. Och Tommy har bokstavligt talat en tung börda på sina axlar innan han kan andas ut och ångfärjan har nått sitt slutmål. Och detaljerna checkas in i det sista. För alla jobben är olika så det gäller att hitta nya specifika lösningar till varje jobb. Det finns ju egentligen inget jobb som är det andra är likt.